Vem är den här kameran för? Hej på er, jag sa ju att vi skulle börja ha lite mer videomaterial och det har vi ju nu. Jag är ju här i rutan och det är en måndag. Inte alls onsdag, men på onsdag får ni ett annat avsnitt. Men idag så tänkte jag att vi skulle prata lite om recensioner. Recensioner av kameror och vad ni ska tänka på när ni läser recensioner av olika typer av kameror. Glöm inte att prenumerera på mitt nyhetsbrev. Det gör du genom att klicka på den här länken som kommer här uppe. I nyhetsbrevet så får du massor fotoinspiration varje tisdag. Klockan 20.00 skickas det här nyhetsbrevet ut. Och ni får då nyheter, artiklar, ja, allt ni kan tänka er som har med naturfotografering att göra. Dessutom så har ni koll på de allra senaste workshopsen. Workshops heter det, inte workshopsen. Och fotoresorna som kommer på mitt företag Frösta Naturfoto. Spännande Afrikaresa kommer snart. Även lite fågelfotografering i Norge. Och ja, mycket roliga resor kommer nu 2019. Så missa inte prenumerera på nyhetsbrevet. Kamerarecensioner, ja, keep it real säger jag för att så här är det. Jag ser så många olika recensioner ute på nätet av så kallade experter, YouTube-experter oftast, som egentligen inte bryr sig om, de bryr sig bara om specifikationer på pappret. De bryr sig inte om vad man ska ha kameran till. Jag är ju svensk Olympus-ambassadör och därför så kommer jag i det här fallet prata om Olympus. Men det här kan ju appliceras till många andra tillverkare också som gör specialkameror. Så det här är ju det här jag menar när man ofta lämnar vissa viktiga aspekter som inte är viktiga för kanske en studiofotograf. Om du recenserar en kamera som är för naturfotografering, då är det viktigt, för min del i alla fall, en grej som är jätteviktig, det är just väderskyddet. Det är extremt viktigt för mig. Men om andra recensenter som inte fotograferar så extremt ute i naturen, som många här uppe i Skandinavien gör, ja, då kommer man inte lägga in just vädertätning som en viktig grej i recensionen. Vilket gör att recensionen inte blir så pass bra som den i så fall skulle kunna bli. För mina grejer är som sagt, den ska vara extremt vädertätad. Den ska ha bra, snabb och säker autofokus. Och den ska ha bra bildkvalitet. Det är de viktigaste delarna för mig. Och sen att jag ska kunna ta med den lätt och sånt. Det ska inte vara tungt att bära. Det är därför jag har valt Olympus. Nu pratar jag om Olympus. Men som sagt, du har ju valt ett system som passar för dig. Och det viktigaste är att man inte bara köper de här recensionerna av de så kallade experterna där ute. För att om man inte på något sätt reglerar recensionen till vad den faktiskt ska användas till, så blir det ingen riktig recension av produkten. Det här är lika väl som jag kanske inte skulle välja Olympus nya M1X som om jag enbart fotograferade landskap. Nu har jag det här väldigt bra högupplösningsläge, både handhållet men och framförallt på stativ, då det blir riktigt, riktigt bra bildkvalitet och dynamiskt omfång och stora bildfiler. Men om jag bara skulle fotografera landskap, nej, men då kanske jag skulle gå med någon med mellanformatare eller något liknande. Men för vara ämna till wildlife, alltså fåglar, däggdjur. Och sen givetvis också då landskap, men om man vill fota lite mer allround natur så där, så är ju det här den perfekta kombinationen tycker jag med landskapsfotografering när man behöver det och däggdjur och fåglar med den här gånger två kroppen och det lilla och lätta formatet. Så som Panasonic S1-serien som kommer nu exempelvis, den är säkert en jättefin kamera för just landskap på grund av dess fullformatsensor och höga bildkvalitet.
Men om man då som jag har fotograferat mycket fåglar och däggdjur, passar den kameran för mig? Nej, skulle jag säga. Det är ju en kontrast AF på den, så den är inte lika snabb som exempelvis Olympusen eller många andra kameror på marknaden. Och dessutom så gör ni ju bara, jag tror det är 6 frames per second i CAF. Alltså continuous autofocus. Och det räcker ju inte riktigt till. Med Olympusen nu så fotar jag 18 frames per second i CAF-läge. Och om jag använder single AF, ja, då kan jag komma upp i så mycket som 60 frames per second. Så det finns väldigt mycket bra säkert i den här Panasonic S1, men det passar inte mig. Men om jag läser en recension om den så kan den bli höjd till skyarna. Men man går kanske inte alltid in på vem är den här kameran för. Och det tycker jag att man måste göra recensionerna. Man måste se till vad den ska användas till. Så exempelvis Olympus M1X. Vem är den till för? Ja, då skulle jag säga att den är till för dem som fotograferar mycket action, snabbt på savannen exempelvis, djur i fart, fåglar som flyger och naturfotografer, wildlife-fotografer helt enkelt. Och även sport då, som den är riktad emot. Men naturfotografer med fokus på däggdjur och fåglar, och sen gillar att fota landskap lite också, men inte bara fotografera landskap. Så tänk på det här nästa gång ni läser någon recension på nätet. Fundera lite om vem är den här personen? Vad fotograferar den här personen? Vart är testen gjorda? Är de gjorda i en stadsmiljö? Är de gjorda ute på på gatorna i en stadsmiljö? Eller är de gjorda så här i naturen? Eller i extrema klimat? Ja, det finns väldigt mycket att väga in där. Så var lite försiktiga när ni läser recensioner på nätet. Det var allt jag hade idag. Hoppas ni blev lite klokare av det här. Vi hörs snart igen.